I Efter tre strax om dagens stora nyhet i utredningen av mordet på Anna Lindh hör advokaten Leif Silbersky om vad erkännandet betyder för rättegången. Efter över 50 år nu ska kärnvapenländerna Indien och Pakistan förhandla om fred. Fler och fler svenskar blir offer för blufffakturor. Möt Yvonne som råkar ut för skojare och hör vad konsumentministern vill göra för att stoppa bedrägerierna. Detta och lite mer i Efter tre. Det här är Sveriges Radio P4. Klockan är 3, här är Ekot.